Karin Bäcklund heter jag. Karin Backlund online. Och jag är strateg för sociala medier på Schibsted Media Group. Schibsted Media Group är en mediekoncern som man hör om namnet. Som finns i 29 olika länder med nästan 8000 anställda runt om. Och det här är några av de svenska företagen som ni säkert känner igen. Och innan jag började jobba på Schibsted så jobbade jag på ett av bolagen i Sverige, hitta.se. Och nu skulle jag egentligen ha dragit den här presentationen på engelska för engelsktalande. Så därför har jag några slides om Hitta. Men egentligen så vet en undersökning i år visar att, från YouGov visade att 98% av svenskarna mellan åldern 18 till 74 vet vad Hitta är. Men i alla fall, jag drar igenom det här lite snabbt. Hitta är ju en lokal sökmotor där man kan hitta kontaktinformation till företag och privatpersoner. Men vad många kanske inte tänker på är att de också har många karttjänster. Till exempel så använder väldigt många mäklare Hittas kartor och en tjänst där de visar närliggande kommunikationer, livsmedelsbutiker och skolor etc. och vägbeskrivningar till de lägenheter och hus de visar. Hitta har också andra karttjänster, till exempel en bensinmaxkarta som man kan hitta de närmsta bensinstationerna i Sverige. Och även min absoluta favoritkarta of all time, tror jag, brevlådekartan. Inte för att man skickar så många old school brev nu för tiden, men när man väl ska göra det så hittar man skjutsingen ingen brevlåda. Hitta.se är Sveriges tredje största sajt med nästan 3 miljoner unika besökare på webben varje vecka och 1 miljon till via mobila. Så då förstår ni att det finns en hel del data att hämta här bakom kulisserna. Och när man ser på den här informationen som finns så kan man dra en hel del slutsatser om svenskarna, vårt beteende, och man kan se mönster och våra intressen baserat på eller om man ser till en viss tidpunkt och också kopplat till platser. Så det tänkte jag prata om idag. När jag var på Hitta så började jag kolla närmare på all den här datan. Men eftersom jag har slutat där idag så har jag fått lite hjälp av min för detta kollega Christian Belak också att ta fram informationen till den här lilla presentationen som jag kallar The Swede 2013, som visar vad vi har haft för oss i år om man ser till sökningarna på hitta.se. Många av oss börjar det nya året eller inleder året med en fest. Och om man ser till ställen där sökningarna ökade under nyåret så var de bästa festerna i Visby och Borgholm. Halmstad kom på en tredje plats. Det här kanske inte är någon överraskning, men under påsk så gillar svenskarna att åka till Sälen och Åre. Vill åka skidor som bekant. Precis innan sommaren så pikar sökningarna i hela landet. Och jag vet faktiskt inte varför, men troligtvis kanske vi sitter då precis innan och planerar vad vi ska göra under semestern. Ja, ursäkta för den här bilden, men jag hade inte så många att välja bland här. Men midsommar, det är en av mina personliga favorithögtider. Och det verkar faktiskt som svenskarna hade så himla kul på nyår, så de åkte tillbaka och firade midsommar på samma platser. Dock inte jag, men jag kanske får göra det nästa år. Om man ser till sökningar under sommaren så går de ner i storstäderna. Och istället så ökar sökningarna på några av våra sommaridyller. Och det här verkar vara de platserna som svenskarna spenderade sommaren på. Och det är Öland, Marstrand, Båstad, Gotland, Lysekil, Skanör och Västervik. Det här kanske ni känner igen. Efter sommaren så besökte president Obama Stockholm. Och om man ser till sökningarna så verkar det verkligen som att svenskarna älskar Obama. För helt plötsligt så
så skenade sökningarna iväg på platser som hade med hans besök att göra. Till exempel så var vi helt plötsligt väldigt intresserade av den amerikanska ambassaden, Grand Hotel där han bodde och även KTH som han besökte. Under samma tid som Obama var på besök så ökade också sökningarna på gatukök markant i Stockholm. Och jag vet faktiskt inte om det har någon koppling, men man skulle kunna dra en slutsats av att vi var så nyfikna på att se Obama så vi övergav våra normala matbeteenden för att få en skymt av presidenten. Sökningar på mat, när vi ändå är inne på det, skiljer sig markant på de olika städerna. I Stockholm så gillar vi hamburgare. I Örebro så äter man pizza. Och i Malmö så verkar man gilla sushi väldigt mycket. Och Malmö, det är här man söker mest på snabbmat i hela Sverige. Känner ni igen er? Men tillbaka till kalenderåret då. Det här är en annan stor dag i Sverige. Den 4 oktober. Det är kanelbullens dag, om ni inte visste det. Under den här dagen så ökar sökningar på konditorier i hela landet markant. Men speciellt mycket i Umeå och Luleå. Det verkar vara där man älskar kanelbullar allra mest. Ja, nu är det december. Och i december kommer julen. Och med julen kommer ju också julbord. Och i de här städerna så verkar man älska julbord allra mest. Och det är här i Malmö. Ni gillar mat, verkar det som. Men även Umeå, Luleå, Örebro och Norrköping i den ordningen. Japp, och det är ungefär vad man hinner på den tiden jag fick från början. Men det är vad hittas kan säga om svenskarnas år 2013. Tack så mycket. Tack så mycket.